Hallå! Vi har fått många önskemål att göra en video om hur man lär sig ett nytt dressyrprogram och hur passande är då inte det att Anna behöver göra det nu? Ja, för på söndag då ska jag och Boppen tävla Let's C till dressyr och jag har inte ridit Let's C på några år nu för att vi har känt att ja men Let's C och Let's B det är ju ganska likvärdiga klasser och då har vi tyckt Let's B varit roligare så vi har helt enkelt skippat Let's C. Precis. Och 2015 så bytte de ju program så nu är det helt nytt för mig och Bopsy Lopsy. Mm. För varför är du ska lära dig ett nytt program Anna? Ja, vi ska lagtävla på söndag så vi ska ingå i Varas lag. Det ska bli väldigt kul, jag har inte ridit lagdressyr på några år nu. Nej. Heller för den delen, så det ska bli väldigt roligt. Ja, och i den här videon så tänkte vi helt enkelt visa hur vi lär oss nya program. Och det som vi gör först det är att vi börjar lite inne vid datan och liksom, ja, till hands innan vi kör till häst. Så vi ska visa nu. Vad är det första du gör när du ska lära dig ett nytt program, Anna? Ja, då går jag in på datorn och nu brukar de oftast ha så, alltså ska man rida en lätt seta så alltså brukar det stå protokoll. I ekip om man har den uppe. Så det är jag inne och kollar på nu. Mm. Och då står det här Let's C 2015. Så du brukar alltid läsa igenom alla punkter. Mm. Och det kan ju vara lite så här, ja, det bara står så här A, D, X, G, C. Baha, då kan man bli lite så här, vart fan ska jag rida någonstans? Ja, precis. Det säger inte så mycket. Nej. Men då finns det en fiffig hemsida. Obs, ej spons. Mm. Stallbanken.50webs.com som har det liksom uppritat så här. Mm. Och då är blått för trav, grönt för skritt och så rött för galopp. Mm. Och här ser man ju mycket tydligare liksom hur man ska rida. Men jag brukar aldrig liksom lita blint på den här sidan eller så. För att det kan ju vara, vissa delar i programmet kan ju vara så att man ska rida mellan vissa bokstäver och så. Ja. Alltså inte, det står inte så specifikt. Nej, jag vet att vi har misstolkat det någon gång. Så det kan vara bra att liksom använda både själva programmet där det står och den här sidan för att få en överblick. Precis. Men då brukar jag så här titta lite grann och så kanske rida med fingret så här. Och så ska man högervarv och så vända över ridbanan. Och om man inte vet exakt hur en viss rörelse ska ridas eller hur en mellantrav ska se ut och så vidare så är ett bra tips att gå in på TR och läsa. Och det är bara att googla TR dressyr. Och se till så att det är rätt TR som kommer upp, alltså från 2017. Yeah. Och där så förklaras helt enkelt alla rörelserna. Så här till exempel så är vi inne nu på TR2 dressyr. Och då om du har ställt någon annan så kan man se här. Tävling, dressyrens mål, skritt, trav, galopp, förvänd, galopp, enkelt byte. Alltså alla sådana moment förklaras där. Yeah. Så att är man osäker på exakt hur något ska ridas så sparar man in det helt enkelt. Innan vi rider igenom våra program till häst så brukar vi alltid inom stationstecken rida igenom dem till fots. Och då är det toppen om man har en matta som är ungefär ridutformad. Vilket jag passande nog har. Men jag har ju inga bokstäver så det får Anna improvisera ihop lite. Ja, men jag brukar inte fokusera så mycket på att det ska vara vid F utan jag vet att det är så här den bokstaven. Alltså, ja. Man tänker typ. Nej, jag vet aldrig exakt vilka bokstäver jag vet bara hur man ska rida liksom. Ja. Och jag tycker att det är ganska bra om man är osäker på programmet att någon kompis sitter och säger höger varv, vänd över ridbanan, alltså berätta medan man springer. För att det är väldigt bra att använda många olika sinnen när man lär sig in saker. Mm. Det har ni säkert hört miljoner gånger. Så att gärna rita programmet för hand eller springa som jag ska göra nu, titta, höra, rida. Alltså att man verkligen så här inte bara sitter och läser. Nej, precis. Mm. Men, vi kör då Eva. Ja, det gör vi. Och nu kan inte jag programmet så litar jag på att du kan. Ja, jag hoppas att jag kan det. Vi får kontrollera efterhand. Här kommer Anna i arbetstrav. Och här nu är det små rörelser. Ja, det är ju den där lilla banan. Det var ju en jävla liten matta. Ja, det är ju det. Så. Det är roligt att jag tittar ner så att jag gör ungefär jämnt över hela mattan. Nu är det tre serpentiner här, ser jag. Ja, och nu är det snett igenom. Och så är det ett avbrott. Sex steg. Det är så snarare ut som piaffen skrivit. Ja, det är inte det. Och här är långa tyglar så ska boppen gå och chilla så här. Förhoppningsvis. Ja, och så ska jag korta upp tyglarna här i hörnet. Och så är det trav. Och så är det galopp. Fin och, galopp jag har. Ja, jättefin. Och boppens bästa galopp, eller gångart, får han bara visa i en 40 liten mittvolt. Och sen är det trav igen. Nu ska vi se, just det, halt. Jag ska stå och chilla i 6 sekunder, det är inte hans starka sida. Nej, det får bli lättare sagt än gjort. Han kommer säkert stå lite såhär. Ja. Som han brukar göra. Det var en lilla popsi. Vad koncentrerar jag va? Ja, verkligen. Vad men köter. Ja, men du kan ju tydliga programmet ändå så. Det är nästan så jag kan det. Och sen så kommer en sån här knepig halvvåge.
Och så ska jag sätta av. På mitten av den alltså? Ja. Mm-hmm. Och sen så är det uppridning. Dun, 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 dun. Fint, alltså i Let's See, jag tycker det är så knäppt att man har ju liksom ingen halt och hälsning i början. Jag vet, alltså jag kommer säkert få sitta och säga bara Fortsätt för att inte stanna och göra halt nu när man är så van vid att göra det. Exakt. Nej, vad säger du, ska jag gå och byta om så tar vi in Bopsy och så kör vi det på häst helt enkelt. Ja, det låter bra. Då är vi ute i paddocken och Anna och Boppen ska ta och visa när de rider programmet. Och ni har ju värmt upp lite, hur känns det? Jo, men det känns väl både bra och dåligt. Alltså, jag har lite svårt för att... Ja, men jag har haft svårt överlag för att rida dressyr på honom. För att han blir ganska lång om man inte gör 100% rätt. Mm. Men jag tror att det ska gå bra. Bara jag håller i yttertygen och driver så går det ju bra. Ja, det här programmet är inte optimalt för honom. Eftersom det bland annat är friskritt och sen direkt igång i galopp till exempel. Ja. Han behöver ju ganska mycket liksom rida upp och ihop på yttertygen för att han verkligen ska komma ihop sig. Och speciellt i galoppen kanske. Ja. Men vi får ta det som det kommer helt enkelt. Och nu när du tränar det här programmet så ska ju du liksom försöka dölja era små brister eller vad man ska säga. Ja, men jag ska tänka som att du är domaren och det här är tävling. Exakt. Lite så. För att ja. Jag tycker det är nyttigt att träna på hemma. Att man, ja men är det något som går dåligt att man kanske inte blir ja men frustrerad och gör om den biten. Utan det kan man ta när man har ridit igenom programmet sen i så fall. Och nu kan ju inte jag programmet så nu litar jag på att du rider rättarna. Ja, det får vi hoppas. Men du, hur ska vi rida nu då? För vi har ju ingen 20x40 bana direkt. Nej, alltså jag rider helt enkelt i mitten. Så att ja. R är... Ja, vad blir det nu då? Vart är R någonstans? Ja, där. Där. Du är ju... Ja, R blir ju M då. Ja. För nu är Emma domare C här. Mm. Så R blir M och så B är ju som vanligt. Och P blir F och så vidare. Precis. Och sen så kommer du att rida liksom, du kommer rida volterna så stora som hela fyrkantsspåret är. Du kommer liksom inte rida dem mindre än... Nej, det kommer jag inte göra. Alltså, vi har ju en 44 meter bred paddock, är det väl? 24. Nej, 24. Herregud, 24 meter. Ja. Så det blir ju 4 meter extra. Men jag tänker att alltså, det är ju inget så här, det är inga 10 meters volter. Nej. De har vi ändå försökt när vi tränar hemma att de ska vara 10 meter. Precis, och när vi tränar på 10 meters volter så rider vi inte hela vägen in till medellinjen utan lite mindre. Ja. För att få till dem, men då har ni lite koll. Vi har anpassat oss efter vår paddock helt enkelt och nu kör vi. Mm. Nu kommer Anna här och ska vända upp. Ut att få till en rak uppridning. Han har lite svårt för uppridningar för han vill gärna skjuta ut rumpan åt något håll. Och i det här programmet så är det ju ingen halv hälsning vilket känns väldigt skevt för oss som har tränat på det väldigt mycket. Ser fin ut. Kommer hon och vänder över ridbanan. Tycker han är fin i formen här. Nu är det viktigt att hon får upp stödet på den nya yttertygen vilket hon ser ut att göra bra. Och verkligen fortsätter att driva hela tiden. I det här programmet så är det ett långt travprogram innan det blir skritt och det är jobbigt på boppen för han är väldigt svår att sitta på och rida ihop, men än så länge tycker jag att Anna har gjort det riktigt fint. Nu är det serpentiner över ridbanan. Samma här, verkligen få upp stödet på nya yttertygen så han behåller stabiliteten i formen. Riktigt fint där. Och Anna, hon är duktig på att se vägen och planera serpentinbågarna. Det är viktigt så att de blir lika stora allihopa. Ser riktigt bra ut hittills. Och nu kommer hon och ska vända snett igenom. Och så ska det vara en avsackning till skritt där också på mitten. Något som han har haft lite svårt för men som vi har tränat mycket på. Riktigt bra övergång. Bra igångsättning. Hard work pays off så att säga. Riktigt, riktigt bra travprogram får jag säga. Nu är det avsackning till skritt. Och sen så blir det ett friskritt här. Och det har inte vi ridit på väldigt, väldigt länge på tävling. Och det här är ju det som är sämst för boppens del i det här programmet. Eftersom efter den fria skritten väldigt snabbt så blir det galopp. Och vi hade ju hellre haft skritt med kontakt på tygen så att man fortfarande kan rida ihop kroppen. Men det är som det är. Och det viktigaste nu i den fria skritten är att han behåller takten, inte får någon taktmiss och är avslappnad. Now the hard part begins! Ja. Och nu upp på stödet på yttertygen, Anna. Mycket in. Ja, men det är skitsamma. Bara fortsätt rid. Bra. Bra. Fick hon till en bra fattning.
Han ser ändå ut att vara ganska så ihop i kroppen med tanke på att det var fri skritt innan. Eftersom det här är en lätt C så borde inte domarna lägga så himla stor vikt vid att de ska vara så där super ihop i kroppen. Men man vet ju aldrig med dressyrdomare. Och nu kommer det avsackning till trav som man har haft lite svårt för, men den ser ut att bli bra. Och här är traven viktigt att man fortsätter driva så de behåller energin. Ser bra ut. Och nu ska hon vända över ridbanan och göra halt på mitten, cirka 6 sekunder. Boppen han har ju lite svårt för att stå stilla i halterna, men brukar ställa upp sig bra. Faktiskt bra halt för att vara boppen. Skulle fått in under sig det högra bakbenet bara lite till, men hellre att hon står helt stilla än att man håller på och krånglar med att hon ska ställa upp sig helt perfekt. Och nu kommer nästa galopp. Och boppen har lite enklare för han är bra, snygg fattning. Han är normalt ihop sig bättre i kroppen i högervarvet. Plus att Anna har ridit på kortare tygel nu ett tag. Så hon har haft längre tid på sig att rida ihop honom. Ser ut att få till riktigt bra voltstorlek. Det är viktigt att man kommer ut strax innan bokstäverna. Nu är lite öppen i formen, lite okoncentrerad, men inte någon större fara. Där är han fin i traven. Avslappnad. Och nu gör hon en halvcirkel i trav. Innan det är dags att vända upp. Och även ett avbrott till skritt där. Fint. Riktigt bra. Och nu är det uppridning. Och sen halt hälsning. Vid X tror jag. Jag kan ju som sagt inte riktigt det här programmet. Utan att ställa upp sig fint. Snyggt, Anna! Duktig! Det kändes la bra, va? Ja, men det kändes bra. Mm. Alltså, det enda jag tänkte på egentligen var här. Alltså, när jag skulle ta upp honom och börja trava. Ja, men ska vi bara ta den fria skritten och igång i galopp och så någon gång? Ja, eller? Och kanske avbrott den där hörnen. För fan vad svårt det är, alltså. Mm. Han blir gärna så att han bara... Vad fan ska jag sagt av här för? Ja, precis. Jag tror du måste vara lite snabbare på yttertygen. Ja. Att du gör avbrottet på innertygen och sen direkt upp på innertygen. Ja. Eller yttertygen menar jag. Ja, precis. Ja. Ja. Men ska vi ta hela galoppbiten en gång till bara? Det kan vi göra. Och nu ska Anna ta om bara den här skrittgaloppdelen. Kommer hon här i fri skritt. Och här i den fria skritten så är det verkligen viktigt att man som ryttare sitter rakt och tittar dit man ska. Så inte hästen börjar vingla. Vilket är väldigt lätt hänt på en så känslig häst som boppen. Men från där jag står så ser det ut att bli en rak och fin linje. Och nu upptagning och nu snabbt drivning med innerskänken. Fånga upp med många, många snabba halvhalter på yttertygen. Ja. Att du rör mjukt fingrarna. Bra, mycket bättre upptagning där, Anna. Bra! Och nu bara mjuk, mjuk fattning. Bra! Sen verkligen förbered avbrottet. Och sen sjunk ihop och sen drivning upp på yttertygen. Bättre. Där är han riktigt fin i formen. Kommer vi till den kluriga halten här igen. Ja, ställer han upp sig bättre. Jättefin igångsättning. Oh, svänger inte så tidigt. Det kan inte ens tänka på han gör. Nej. Och nu bara mjuk, mjuk galoppfattning. Snyggt. Hoppen är en så extremt känslig häst. Så man får absolut inte rida med några för stora hjälper. Oj, så blev jag fel håll. Och nu fokus i avbrottet. Snygg voltstorlek där. Mm.
Bra. Snyggt. Skakar den. Alltså seriöst eller? Det är för övrigt 4 år sedan jag bröt foten idag när vi filmade detta. Och 6 år sedan som jag bröt armen. Ja. Men du är nöjd idag, Anna? Ja, men jag är jättenöjd. Alltså, det känns bra för att jag har ju någon eller ett par pass på mig att finlira lite. Och jag känner att det mesta känns faktiskt jättebra. Upptagningen kan vi väl... Alltså nu kändes det ju bra nu. Men det är ju bra att öva några gånger till på, känner jag. Ja, precis. Och samma med galoppavbrotten, för att han är lite så här i lätt ben och fortsätter man ju kortsidan och fortsätter ut på diagonalen. Ja, så då är han lite så här, varför ska jag sakta av nu? Ja. Och någonting mer som jag kommer behöva koncentrera mig på, det är att få ut honom i galoppvolterna, för nu genar han lite grann, och jag känner att alltså blir det så, då ser det ju bättre ut att han gör en liten volt än att jag sitter och trycker ut honom. Och sen kommer jag få koncentrera mig väldigt mycket på, efter vi har gjort första avbrottet och ska trava upp och göra halt här, så vill han gärna börja galoppera. Det kände jag först när jag redde igenom programmet nu, att han bara du. Jag bara nej, kommer få bara travtakt. Och en sak som jag tycker också är viktigt när det kommer till programridning, det är att man kan inte anta att hästarna ska göra precis allting lika bra, för hästarna har ju olika svårt för vissa grejer. Ja. Och det går inte att tro att man ska få liksom 7 på precis allting, utan Boppen till exempel har ju svårt för ryggning, och då får jag acceptera att ryggningen den kanske blir lite sämre, men det får man väga upp på annat, så man inte sitter och tragglar någonting in i all evighet, för då kommer det nog bara bli sämre och man får dåligt självförtroende, utan att man tragglar på och tränar lagom mycket på det, skulle jag säga. Ja, men det är väldigt viktigt. Och sen i programridning också, man kan fan aldrig vara för noggrann alltså. Nej. Ut i hörnen och gör så stora volter som det ska vara. Och jag, nu säger jag det här, men jag, alltså jag är ganska bra ändå på det här med att, korrektheten. Ja, precis. Men ibland kan jag, även jag var lite slarvig. Ja, men det är viktigt att man rider noggranna vägar och tar ut. Och att man liksom, när det ska vara till exempel mellantrav, att det är direkt från bokstaven och sen direkt tillbaks vid nästa bokstav. För det tjänar man mycket poäng på. Nu det är inte helt lätt, men... Nu är det tyvärr ingen mellantrav och sånt där i det här programmet. Nej, men det är inte det. Då är det viktigt att man gör de andra rörelserna precis där de ska vara. Och vi vet att det har blivit ganska så mycket dressyr och ganska mycket tävlingsvloggar och sådär det senaste. Men det är helt enkelt för att det har varit på vår agenda nu. Vi har haft mycket tävlingar och mycket dressyrtävlingar, och i maj, juni så kommer det antagligen se lite annorlunda ut, och då kommer det bli fler varierade filmer. Men vi hoppas att ni tycker det är lite kul när vi delar med oss av såna här filmer också och ger lite tips. Ja, det hoppas vi. Och som sagt, det kommer bli lite färre tävlingar sen i maj, juni, så då kommer vi kunna ha mycket andra filmer att bjuda på. Precis. Ha det så bra hörni, så hörs vi igen i nästa video. Det gör vi! Hejdå!